Det här programmet sponsras av Polars. Säkerhet sedan 1976. Yxnerum Hotell, kurs- och konferenscenter. Hej och hjärtligt välkomna hit till TV-arken. Vi sänder live här på kanal 10 ikväll och det ska bli jättetrevligt. Varmt välkommen. Jag som leder programmet ikväll heter Oskar Tjäder och med mig som gäst har jag Timo Jeppinen. Men innan Timo Jeppinen och jag ska prata om härliga saker som rör Jesus, att följa honom och profetorden för det här året som vi har fått både här i församlingen Arken men som vi också tror gäller kristenheten det här året, att lära känna kärlekens väg. Och så kommer det en hel del mer. Allra först så ska jag läsa och vi kan be tillsammans en överlåtelsebön som jag hämtar från den här boken som heter Inre bönen, som pastor Linda Berling har skrivit. Väldigt trevlig bok. Inre bönen är en bönemodell där man får hjälp av en bönemodell, alltså att be och lägga sitt liv i Jesu händer. Och den här överlåtelsebönen, den hämtar jag från kapitlet här som handlar om stress och oro och bekymmer för vardagliga ting. Så varsågod och be med där hemma där du är. Tack Jesus att jag inte längre behöver oroa mig och plågas av bekymmer. Du har sagt att jag får kasta alla bekymmer på dig och att du har omsorg om mig. Jag kan inte ens lägga en enda aln till min livslängd genom mina bekymmer. Du som har omsorg om fåglar och blommor, skulle du då inte ha omsorg om mig? Tack för trons vila och visshet om att du som är full av barmhärtighet kan hjälpa mig och leda mig i livets alla omständigheter och stormar. Amen. Så finns det ett bibelord här. Bekymra er inte för något, utan låt Gud få veta alla era önskningar genom bön och åkallan med tacksägelse. Då ska Guds frid som övergår allt förstånd bevara era hjärtan och era tankar i Kristus Jesus. Från Filipperbrevet 4, verserna 6-7. Halleluja! Så nu får vi ge våra bekymmer till Herren. Och på tal om böneämnen så kan du också ringa in dina böneämnen hit till oss i studion så ska vi be för dig. Du kan antingen ringa in eller så kan du mejla in. Du har mejladressen och telefonnummer där på skärmen. Det är info@arken.org eller 08-588-840-00. Så varmt välkommet med ditt böneämne. Under hela programmet kan du ringa in ända fram till klockan 8, ja nästan hela programmet då, så ska vi be för dig. Och sen så fortsätter vi att be för de bönämnen som kommer in också här under veckan som kommer. Så bara luta dig tillbaka. Vi kommer ha en trevlig kväll här tillsammans tror jag. Nu ska vi få lyssna på Margot Zetterlund som leder oss i lovsång till vår Herre Jesus. Varsågod Margot. På dig min Gud förtröstar jag, när oro skymmer min morgondag. För jag vet du är trofast emot mig. När svårigheter omger mig, så är jag ändå trygg hos dig. Att du aldrig lämnar mig. Är det natt eller dag, Herre, på dig förtröstar jag. Gud, du är alltid nära mig.
tröstar jag när oro skymmer min morgondag. För jag vet du är trofast emot mig. När svårigheter omger mig så är jag ändå trygg hos dig. För jag vet att du aldrig lämnar mig. Är det natt eller dag, Herre, på dig förtröstar jag. Gud, du är alltid nära mig. Ingen förändring finns hos dig. Du är densamme igår och idag och i evighet. Tack Jesus. Och vi ärar dig den här kvällen, Jesus, du som är Guds son som kom hit till världen för att ta bort hela mänsklighetens synder. Allt det som hindrade oss människor från att komma till Gud, det har du, Jesus, betalat för med ditt blod när du gav ditt liv av en fri vilja. En sådan kärlek har nu uppenbarats från Gud att vi kan kallas Guds barn genom ditt namn, Jesus. Och jag tackar dig nu, Herre. Herre Jesus, om det finns någon där ute som inte känner dig än. Om du finns där som inte känner Jesus än. Men du märker ikväll att han knackar på, du känner den här kärleken, så är det kärleken från Gud. Den har bevisats så att Gud sände sin son att dö för oss medan vi ännu var syndare. Att Jesus Kristus dog men sen uppstod på tredje dagen till evigt liv. Så han lever idag, han älskar dig, han känner dig. Och för att ta emot det livet, eller om du vill bara på nytt ge ditt liv till honom och, vad kan man säga, kapitulera för honom, så bjud in honom, bara säg till honom från ditt hjärta och med dina läppar: kära Herre Jesus, kom in i mitt liv, förlåt mig alla synder och fräls mig. Då blir du räddad, då blir du född på nytt. Gud själv flyttar in på din insida. Han som älskar dig, han som manar gott för dig, han som också kan hjälpa dig. Oavsett vilken situation du befinner dig i livet, så kan Gud hjälpa dig på grund av Jesus, på grund av vad han har gjort för dig. Så när du bjuder in honom, om du just har bjudit in honom, så skriv till oss och berätta om din situation, så kan vi få be tillsammans med dig och välsigna dig och kanske hjälpa dig vidare i tron. Så det är bara att höra av dig till info@arken.org. Du kan också läsa mer om oss på www.arken.org. Så tack Jesus, Gud välsigna dig. Om du ännu inte har tagit steget, han knackar på, så bara bjud in honom i ditt hjärta. Det är det bästa valet du kan göra någonsin. Tack Jesus. Välkommen hit, Timo Jeppinen. Tack, tack. Känns det kul att vara här ikväll? Ja. Jag känner mig så glad ikväll. För att vi får prata om Jesus. Eller hur? Och vi får prata om vad han har gjort. Ja, allt annat gott. Och du är äldste här i församlingen Arken. Yes. Och en god vän. Och en broder i Herren Jesus. Och ikväll ska vi prata om det här med kärlekens väg. Och kanske en hel del annat. Ja, vi får se vad vi hittar. Och när jag bad ut här om Jesus i början, jag tänkte direkt på det här ordet som står i första Johannesbrevet kapitel 4, vers 10. Så står det någonting om kärleken. Nu för tiden är det väldigt mycket saker som kallas för kärlek. Man kan säga allt möjligt. Ja. Nej, men kärlek är att du inte har en annan åsikt än vad jag har.
för då blir jag arg på dig. Mm. Då är inte du kärleksfull om mig. Eller massa andra saker. Och det finns ju en mänsklig kärlek, men den perfekta kärleken som verkligen är kärlek står det om här i första Johannesbrevet kapitel 4, vers 10. Detta är kärleken. Inte att vi har älskat Gud, alltså vi människor. Det är inte att vi har älskat Gud, utan att han har älskat oss och sänt sin son till försoning för våra synder. Och så står det här i kapitlet på flera ställen också att Gud är kärlek. Mm. Vad säger vi om det här? Ja, just den här att du vet, det är vårat väg. Det är egentligen kärlekens väg, är egentligen det är kristenhetens hjärta. Mm. Därför att när man säger alltså överallt i Bibeln att Gud är kärlek, så då är den märkt våran väg, att då är det den, och då ska vi lära vad är den. Mm. Så om man tänker till exempel det här som man läser ofta i när man gifter sig. Den avundas inte, och det är jättelång. Ja, från första Korintierbrevet 13. Ja, precis. Kärleken är tålig och mild. Precis. Avundas inte, brusar inte upp, söker inte sitt och så vidare. Och en jätteraddan om saker. Och sen man tänker det här, typ amerikanerna, de säger I love this, I love your glasses. Ja. Man älskar allt. Och sen, den betyder liksom ingenting. Mm. Och riktiga kärlek, den betyder allt. Då har vi det här med att han offrade sitt liv. Ja, precis. För syndare. Ja, och för oss. Ja. Att Jesus har själv verkligen visat den vägen. Så mm. då är det vårt jobb att lära vårt bästa och följa den vägen. Mm. Och det är som han säger i Johannes 13 nu, när han tvättar lärjungarnas fötter. Och då säger han, ni kallar mig herre, och det är jag. Och om jag nu är herre, då har jag gett er ett exempel att följa efter. Mm. Alltså tvätta fötter. Så där har vi en kärlekens väg. Jag tycker det var så bra det här du sa, att egentligen själva den kristna vägen, alltså det kristna livet, handlar om att tillsammans med honom vandra på kärlekens väg. Mm. Och vi poängterade just att det är hans kärlek först. Det är han som är den verkliga kärleken. Bibeln säger senare i samma kapitel att vi älskar för att han först har älskat oss. Mm. Och det tycker jag ofta, man behöver låta det drabba en för att det ska bli någonting. Ja, och på något sätt, jag ser den också så att Jesus har gett oss någon slags perfekt exempel. Mm. Och sen, vi pratade lite här innan om det här att Jesus varnar om den här fariseiska stilen, vad det nu är rätta ord för den, att gör inte som de gör. Mm. Någon annanstans han säger att gör så som de säger. Nej. Att och Jesus visade sin väg själv, att han älskade. Och sen när de frågar att amen, vem av oss är störst? Mm. Jätteviktig fråga alltid. Mm. Oss människor. Alltså. Vem är jag lite större? Det är en jämförelse. Ja. Och sen är det den att okej. Okay, om du vill vara lite större. Var alla tjänare. Mm. Att det blir helt annan. Som på något sätt Kristi kropp. Är den att du. Om man ska visa kärlek. Då är det tjänandes väg. Mm. Amen. Precis som Jesus då, som är förebilden. Ja. Men jag skulle bara vilja ställa en fråga också. När vi nämnde det här att det är kristna vägen som är kärlekens väg. Genom historien så har det gjorts ganska många dumma saker i Jesu namn. Mm. Som ändå inte har skett i Jesu namn. För du säger, precis som du säger, det är en tjänandets väg. Det är en verklig kärlek. Precis. Och risken är att man själv också... precis den här fariseismen eller laglärdheten, att man vill skydda sig bakom vad man vet är rätt, och då pekar man finger och säger jag är i alla fall bättre än dem. Mm. Och jag är bättre än dem, och det blir ett slags skydd som man kanske egentligen inte behöver, och man får drabbas av hans verkliga kärlek. Om man får drabbas av hans verkliga kärlek, därför att så länge som man på något sätt följer lagens väg och den här tuffa vägen att rätt ska vara rätt. Mm. Då är det liksom, då är det egentligen hemligheten är lite den att
Jag kan någonting som du inte kan. Mm. Och jag påpekar till dig någonting som du inte kan. Mm. Och då får jag lite bättre poäng. Mm. Men om det inte finns en poängsystem. Precis. Då, om jag verkligen tror på den där kärlekens väg som Jesus ger en exempel att dö för sina vänner och vara andra tjänare, då kan man inte liksom gå och argumentera om slaveriet att på något sätt, vilket tid som helst, att det här är rätt. Därför att det är jag som ska vara tjänare. Jag som ska våga gå den vägen. Jag som ska, och det är inte bara att jag försöker vara sämre än de andra. Utan jag ger en exempel. Det är den bibelstället tycker jag om väldigt mycket. Citerar bara därför att jag kommer inte ihåg exakt vad det nu är. Men den här att egentligen livets mening är den här att det är de goda gärningar som är förberett för oss. Mm. Så, och vi ska bli så duktiga som möjligt i de här goda gärningarna. Mm, och de kan vara väldigt enkla och sen de kan vara väldigt komplicerade. Mm. Men den är den vägen som vi har. Och goda gärningar är goda gärningar. Och helst Jesus också visar att de ska vara sådana som är lite gömda. Mm. Att du vet, om du vill gå på en högre nivå, då kör du den gömt. Då blir det en lägre nivå också. En precis, att ingen får den äran, eller du får den, inte den äran, därför att du gör den gömt. Väldigt, jag har ibland blivit drabbat av att någon har gjort mot mig en god gärning utan att jag vet. Och sen efteråt, vet, kanske ett par år efteråt, jag har förstått att aha. Och den uppskattning som man får att wow, du satsade så mycket utan att ingen skulle ge den här äran. Men där är också den att om vi verkligen tror på Gud, då har vi råd att göra gärningar som är gömda. Mm. Att söka hans ära istället för att söka människors precis. Ära. Jag tror att det i Efesierbrevet det står att hans verk är ni skapade i Kristus Jesus till goda gärningar. Ja. Och det är så bra det där att det står att hans verk är ni. Precis som du var inne på, att det är inte... Det är inte vårt verk. Det är inte att vi kan inte upprätta ett eget regelsystem. Nej. Det är väldigt lätt hänt. Jag har själv märkt att man tenderar att göra det mer eller mindre. När man försöker fylla i, eller när man känner ett behov av att fylla i vad Gud har gjort för mig, så tänker man, ja, men nu är det så här och jag har klarat det där. Mm. Medan om man verkligen får ta emot vad han säger, så säger han ju, som du var inne på, betygssystemet är borta. Ja. Och jag tror att Paulus är någonstans där när han funderar det här att jag gör det som jag inte vill göra. Mitt kött har inte något gott. Du vet, därför att där som man säger att hans verk är vi. Det är den här nu påfödda jag som är hans verk. Amen, precis. Och den är så fascinerande på något sätt att förstå. Själv har man förstått i livet att alltså jag har lärt mig hur otroligt svag människan är. Alltså man tänker sig att jag är ändå ganska stark. Men man behöver bara bli sjuk. Och då kan man inte göra någonting. Alltså vi är fruktansvärt svaga vi människor. Men Gud, vi kan göra vad som helst. Och det är just där att om vi väljer hans väg, då är den gudomlig väg. Men den är kärlekens väg. Och då blir det väldigt lätt det här som lärjungar hade just den. Att, ja, men när de blev sura på någon by som inte tog emot, då frågade de Jesus. Kan vi kalla lite eld? Alltså, man får ju sådana tankar som en människa. Och sen Jesus säger direkt att förstår ni inte vems är ni? Vilken ande? Är det som ni, det är så tydligt från Jesus att sådana där saker
finns inte till oss alls. Nej, det har verkligen ändrats. Och den här, som du säger, den nya skapelsen vi har blivit då är något helt annat. Det är totalt omöjligt. Jag tänker på ett bibelord jag vill läsa här. Det står i Romarbrevet 3 och vers 21. Men nu har det uppenbarats en rättfärdighet från Gud utan lag. En som lagen och profeterna, alltså lagen, gamla testamentet, förbundet med Israel, och profeterna, det vill säga hela gamla testamentet, de skrifterna, lagen och profeterna, vittnar om. En rättfärdighet från Gud, igen, den är från Gud, den är inte från människor, genom tro på Jesus Kristus. För alla som tror, halleluja, här finns ingen skillnad. Så all skillnad där finns inte enligt Gud ändå. Precis. Och det är också, jag tänker, om man skulle föra in en skillnad där, du var inne på det här med kunskap eller lära eller förmåga att leva heligt, eller man kan lägga in olika poängsystem lite hur man vill, och vissa saker kanske till och med är bra. Jag tror på att leva heligt. Men jag tror inte att man lever heligt för att få frälsningen. Jag tror vi får frälsningen för att han har dött för oss. Exakt. Och uppstått för oss, och så tar jag emot det, och då säger han att jag är helig i min identitet, och då kan jag leva ut det som en frukt, att jag kan leva heligt. Exakt. Utan lag. Och den där frukten är inte, du vet, himmelsk poäng. Nej. Vi människor vill alltid göra poängsystem. Hur mycket frukt? Ja, hur mycket frukt. Och då blir det synliga som vi tittar på. Och då blir det så lätt. Jesus var tvungen att rätta om och om igen judarna, som till exempel det här att när det var någon lam eller sjuk som var, och sen de frågar att vem har syndat? Precis. Nej, det är ingen som har syndat. Det här har hänt så att Kristi kärlek egentligen skulle komma fram. Hans styrka. Och då är alla perspektiv. Ja, i helt annan. Och sen alla är så här, va? Och egentligen, vi försöker hela tiden komma tillbaks på det här att, ja, men vem har syndat att du har så ful ansikte? att jaha, nu hände så här för dig. Husen brann. Du måste ha syndat. Eller någonting måste du ha gjort fel. Och Jesus försöker visa den om och om igen. Men vi människor, vi är sega. Det som är skönt är att lärjungarna var som vi. Alltså de var jättesega. Och då får man lite nåd att okej, vi är lite sega. Och lite hopp där. Och ibland kanske man använder också Jesu uttryck och ord för att predika dom egentligen. Oh ja. Medan, som det står i Johannes 3:16, då står det, så älskade Gud världen att han utgav sin enfödde son för att var och en som tror på honom inte ska förgås utan evigt liv. Och vers 17, versen efter, säger han kom inte för att döma världen utan för att frälsa världen. Så jag tänkte på det där när du pratade. Han hade ett helt annat perspektiv. Han hade, jag vill frälsa er perspektivet. Ja, precis. Helt annat tänkesätt. Jag tänker liksom den där att då blir man orolig. Många blir oroliga om sån där snack. Därför att och kärlek till alla. Ja, men synd ska vara synd. Ja. Du vet. Men Jesus, jag tror starkt på den, att Jesus har så annorlunda synsätt. Det är så här, hej, synd skadar min kropp. Det gör ont i människor. Jag älskar de här människorna. Jag vill inte att det gör ont i dem. Inte så här att det skulle vara någon slags, gör så här. Utan det är så att jag vill inte att ni skadar varandra. Och det, som Paulus skriver om, att när ni bråkar, försök åtminstone att inte bita varandra ihjäl. Och han visste att alla kommer att bråka. Men kom igen nu, döda inte varandra. Därför att Gud älskar så mycket alla oss. Det är inte bara du och jag som Gud älskar, utan han älskar allihopa. Amen. Ja, jag måste säga att egentligen man förstår inte den där djupet. Nej. Att det är, men man har en aning att den här är en stor. Ja, det står att tillsammans med de alla heliga så ska vi lära känna höjden och bredden och längden och djupet, och kunna
på något sätt få tag i den där kärleken som övergår allt förstånd. Mm. Jag gillar det där att det står fatta, alltså man får tag i det genom tron. Så just genom att vi har Jesus så har vi kärleken. Jag vill påminna dig som tittar där hemma nu att du kan skicka in ditt böneämne till oss via mail till info@arken.org, eller så kan du ringa in till 08-588-840-00 så ska vi be för dig i programmet strax. Tack Jesus, det här var ett bra samtal tycker jag, om att det finns en rättfärdighet utan lag. Så fort lagen kommer in så blir det ofta, man biter ihjäl varandra i diskussionerna, det blir ett poängsystem där ingen kan vinna. Och jag tänker också, Gud, genom hela gamla testamentet så står det hur Gud, han är arg på dem för att de förtrycker de fattiga. Mm. De förtrycker de svaga och fattiga och Gud bryr sig. Så om man tänker alla människor som inte skulle ha några möjligheter att bli frälsta om det byggde på en kunskap då. Ja, precis. Eller om det, du vet att någon kan citera bättre Bibeln. Ja. Och vara snabbare att citera och säga alltid rätta ord. Mm. Det är inte mätare för andlighet. Det är mätare att du har en bra minne. Mm. Det är inte där det, och, eller att du är intelligent. Mm. Och sen, det står ingenstans att ja, men lite mera intelligenta. De är bättre. Du tycker att de är bättre. Har en speciell sal i himlen. Ja, precis. Intelligenta sal. Nej. Utan att man säger, som det finns många olika sätt som man säger. Att det här finns inga kvinna, man, kräk eller slav. Nej. Eller alla möjliga. Men sen, jag har just funderat mycket att människor som inte har någon chans, du vet, jämfört med oss till exempel att om man är född som med Down-syndrom eller man är något annat som fattas helt och hållet. Mm. Du vet, om du är aspergare och sen ska man känna Gud på det sättet som jag, annars är man ingenting. Mm. Och, nej, det är inte så. Mm. Därför att Gud känner oss, han är den som är skaparen. Amen. Och där är någonting som vi har inte hajat. Nej. Ja, det blir så bra det här. Vi ska låta Herren själv, Herren Jesus Kristus, vara definitionen på kärlek. Och han älskar dig. Fortsätt följa med här i vårt samtal. Jag tycker själv det ska bli spännande att se. Men nu så, Margot Zetterlund, vill du sjunga en lovsång till så får vi chans att bara vända våra hjärtan och tacka vår Herre Jesus och smälta lite de här orden vi har fått ikväll också. Nu ska vi sjunga en sång som heter Jesus, världens frälsare. Du är ren och helig, du är ren och helig, du är utan fläck på synd och du tog vår skuld. Du är ren och helig, du är ren och helig, du är utan fläck på synd och du tog på skuld. Jesus, du är den skönaste. Jesus, du är den skönaste. Jesus, du är världens frälsare. Yeah.
att han utgav sin enfödde son för att var och en som på honom tror inte ska förgås utan ha ett evigt liv. Ty så älskade Gud världen, att han utgav sin enfödde son för att var och en som på honom tror inte ska förgås utan ha ett evigt liv. Ty så älskade Gud hela världen att han utgav sin enfödde son för att var och en som på honom tror inte ska förgås utan ha ett evigt liv. Halleluja! Tack Jesus! Tack Herre för det liv som du har gett till oss. För du har sagt Jesus att du ger liv och liv i överflöd. Och liv betyder att vi är tillsammans med Fadern som älskar oss och ger oss goda gåvor. Och du tar hand om oss Herre. Du har uppenbarat liv för oss. Tack Jesus. Halleluja. Tack till dig som har skickat in ditt bönämne. Fortsätt skicka in dina bönämnen. info@arken.org eller du kan ringa till 08-588-840-00. Vi ska alldeles strax be för böneämnen. Men jag tänker vi tar en bit till av det här med kärlekens väg. Vi har pratat lite om det här med att Jesus uppenbarar kärleken. Mm. Och det är bäst att fastän vi som människor lätt krånglar till det, så är det bäst att bara ta emot det som han säger att det är. Ja, han älskar oss. Jag tänkte alla människor. Den här, i första Petrusbrevet, det är den här ganska känd bibelställe. Första Petrus 2 och 4. Mm. Kom till honom, den levande stenen, förkastad av människor, men utvald och dyrbar inför Gud. Och låt er själva som levande stenar byggas upp till ett andligt hus, ett heligt prästerskap som ska bära fram andliga offer som Gud tar emot med glädje. Genom Jesus Kristus. Alltså, att plötsligt är vi levande stenar i Guds hus. Alltså du som är där hemma, du är lika mycket levande stenar som jag. Eller alla andra som tror på Jesus. Tänk vad stort det är. Och varför ska då vi bråka med varandra? Byggnaden har ju i princip, den ska hålla ihop. Den ska hålla ihop. Det är lite det som är lösningen. Och just med levande stenar. Stenar man bygger något stadigt. Och sen man slipar lite då. Ja, det blir så. Och det, här ser man ju direkt behovet av en kärlek som är mycket större än vad vi människor kan få fram i oss själva. Lite som vi var inne på här tidigare. Ja. Att vi det här djupet i att verkligt älska sin nästa som sig själv. Mm. Det är svårt. Ja, det är till och med, jag ska säga, omöjligt. Ja, absolut. För en människa. Det är helt omöjligt. Ju snabbare man inser att det är omöjligt, desto bättre. För då kan man, som du säger egentligen, man inser man är svag. Och så får Gud börja det här verket. Och han har ju faktiskt börjat det där verket när du blev född på nytt. Så planterade ju han in någonting väldigt bra där. Liksom egentligen själva receptet till att bli en levande sten i ett bygge där jag inte
försöker riva ner alla andra stenar eller vad jag nu försöker, utan jag är min levande sten, den jag är, och ja. Bygger upp andra. Och egentligen det här är jätteenkelt, men samtidigt det är omöjligt till människan. Mm. Men när man tänker många andra religioner, det är ju principen ofta göra någonting, att komma till en högre nivå, nå någonting, och sen då är det alltid så att de andra har nog inte gjort det som jag har gjort, eller någon annan har gjort någonting som jag inte kan nå. Precis. Och då är det, då hänger det alltid av människors gärningar. Men här är det inte frågan om människors gärningar, utan Gud har gett gåvan. Han har betalat min skuld. Halleluja. Den är så konstig bild att om min gata någon skulle gå runt omkring där med en lapp att hej, skriv under så jag betalar din lån. Det var en bra bild. Och sen, folk skulle säkert vara så där att ja men absolut. Och sen vissa är så där, du är någon konstig säljare. Ja. Som människor är. Därför att det är lite så där att hela lånet? En del av det? Nej, hela lånet. Skriv under bara. Så att det är, den delen är liksom betalt. Och då, som du sa tidigare, då är den frukt av den här kärleken. En goda gärning. Ja, så att den är på något sätt att okej, nu lyfter jag dig på den här goda gärningarnas väg. Kärlekens väg som vi pratar ikväll. Och då kan du vandra i det här. Då blir det goda gärningar. Medan om man skulle gå på goda gärningarnas väg som man tror leder till frälsning, då blir det till slut inte goda gärningar som innehåller det här livet som är gratis. Också gratis, jag tänker onåd, betyder egentligen gratis. Mm. Så det här att få ta emot gratis, kunna göra gratis och ge gratis. Det vi har fått. Alltså det här som vi pratar om. Du där hemma, du kan ju sitta just nu och bara ta emot gratis. Gratis. Det är väldigt bra. Men, den är... men man kan bli lite misstänksam när man ja, hör det. Ja, den är sådär att, okej, okay, vad är kruxet? Ja, precis. Man blir, vad är den andra tanken? Ja, precis. Och det är så svårt att förstå. Om man inte ser den här, att du vet, Gud säger också att vi har blivit hans barn. Och sen, jag tror att de här bilderna är med flit från Gud. Att du är min barn. Mm. Därför att om jag tänker mina barn, då som en människa, då är det så mycket lättare att tänka att ja, men visst, jag vill bara bäst för mina barn. Mm. Och jag vill att det blir goda saker. Och jag glädjer mig när de tar emot. Och när de när de växer. Ja. Utvecklar. Ja. Och jag tror att det är precis så som det är med Gud. Att om du vill glädja Gud, gör gott och växa. Mm. Och börja med att ta emot gratis. Exakt, därför då kommer du till den där rätta vägen när du tar emot den här gratis. Och sen när man tänker, ja men något ska det kosta. Jo, det här kostar hemskt mycket. Mm. Men det har kostat till Jesus. Precis. Alltså det är inte så att allt var gratis, utan priset var ju helt enorm. Och där är igen där att jag försöker inte påstå att jag förstår. Nej. Och alla de som har fått förlåtelse, det är inte så att den försvinner, straffen heller. Men Jesus har tagit den på sig, och det är sådär, okej, okay, varför du gjorde så? Mm. Vi har lite svårt att förstå kärlek. Kärlek är... Det är inte så enkelt. Det är för enkelt egentligen. Och ja, för rakt och för... Ja. Den är liksom, vad är det som är felet? Mm. Man börjar precis som du säger, finns det, var är haken? Vad ska jag liksom, vad? Och det där Bibeln säger, att vi har inte fått slaveriets ande så att vi på nytt
ska leva i fruktan. Mm. Alltså det som var naturligt för oss i den fallna mänskligheten på grund av Adam och Eva, Adams synd står det, så föddes vi alla och ärvde synd. Och det som var naturligt för oss var den här misstanken. Ja, vem vill döda mig nu? Vem ska jag döda först? Och sen den där att jag måste klättra. Ja. Jag måste vara bättre än alla andra. Jag är nöjd att några är sämre än jag, men jag är inte nöjd att någon är ovanför mig. Jag vill. Alltså Kain och Abel genom hela historien. Precis, det börjar och ganska tidigt. Du tänker på små barn som sandlådan. Direkt den där. Jaha, du försöker gräva där. Nej, det går inte. Nej. Och vi är på samma sandlådan fortfarande. Ja. Och sen folk är sådär, ja men ni troende, ni är inte något bättre. Att ni, det är bara bråk i församlingen. Ja, därför att vi är människor. Ja. Församlingen är problemets plats därför att det är gjort av människor. Mm. Och där, av den här all orättfärdighet och ored och allt som vi är inte duktiga. Mm. Där ska vi växa i kärlek. Amen. Där, och sen förstå lite grann att Gud älskar mig jättemycket. Mm. Och han älskar dig jättemycket. Precis det. Va? Och sen Gud älskar de jobbiga typer väldigt mycket. Ja, älskar verkligen för mycket. Alltså för mycket. Det är... Men det är ju väldigt bra när man själv är. Jag tänker på de här två männen som kom in i templet och bad i Jesu liknelse. Ah, den där, ja. Den rättfärdiga och publikanen, den här tullindrivaren. Mm. Och han, den ene sa, ja tack Gud att jag inte är som de där himla syndarna. De gör såna här grejer och de läser inte ens Bibeln och de kanske inte ens går i kyrkan. Och man sa, åh, tack Gud att jag inte är som dem. Och den andra sa, han visste att han var en syndare och han vågade knappt titta upp. Mm. Och liksom, ja men Gud förlåt en stackars syndare som mig. Och jag tror inte vi ska hålla fast vid att vi ska se på oss själva som syndare när han säger att vi är rättfärdiga. Nej. Men jag tror att vi behöver inse hur mycket vi har fått förlåtet. Yes. Hur mycket vi har fått, hur mycket han har betalat för att vi ska kallas rättfärdiga av honom med en rättfärdighet från Gud utan lag. Och då vågar man vara ödmjuk. Då vågar man se att det är nåd som behövs här till människorna runt omkring. Han leder den in i det. På något sätt, vi kanske har förstått lite fel den här. Egentligen det står ganska enkelt i Bibeln att från början, helt i början, Gud skapar människan för sitt avbild och är jättenöjd på den. Mm. Så där att jag har ju skapat någon, om jag skulle nu tänka att jag kan skapa något konstverk, en sån här. Ja. Och sen jag är nöjd och jag är glad över den. Och sen blir det något smuts där. Och då kastar jag inte det, utan jag rensar den. Mm. Och vi har liksom svårigheter att förstå, vi människor, att det är vi som är den där konstverken. Mm. Och Gud vill vara med oss. Mm. Gud tycker om oss, för han har gjort oss. Och sen man tänker, ah, men Gud är så onda, varför händer det onda saker i världen? Jo, det står här att vi valde den här vägen. Ja. Och nu har vi i början valt en helt annan väg än kärlekens väg. Och nu ska vi välja kärlekens väg. Amen. Och då försöker vi med det bästa som vi kan göra så mycket gott som möjligt. Vi är kallade att göra den här goda. Mm. Och leva den där goda och visa den där goda. Amen. Och då behöver man inte liksom fråga varför finns det så mycket onda i världen. Mm. Ja, mitt jobb är faktiskt att försöka minska det. Ja, men det jag tänker jag ska sträcka mig här efter. Det var så bra sagt, för då blir vi världens ljus. Ja, men tack Jesus att du är i oss och med oss, och han har också gett oss den helige ande, och så säger han att vi ska göra samma saker som han gör och ger oss massa löften som är för stora, till exempel att han vill att vi ska kunna be och han ska svara. Mm. Fadern ska svara och höra vår bön, så vi ska be för bönämnen vi har fått in här nu, tänker jag. Och om du vill, Margot, så kan du väl spela lite härligt här i bakgrunden. Så tack Jesus. Åh, vi är så tacksamma till dig att du kom
till oss människor, till var och en som sitter där hemma just nu eller var du än är. Du kanske är ute och reser eller ute och promenerar i skogen och lyssnar samtidigt i mobilen, jag vet inte. Men oavsett var du är så älskar han dig. Gud vet vem du är. Han känner dig och han älskar dig. Och ibland så kan vi så få så svårt att tro på det där själva, för vi tänker att kärleken mäts efter våra egna eller andra människors krav. Men det är på hans villkor. Så vi tackar dig Herre för din kärlek. Och ni har fått in några böneämnen här. Bland annat Monica, du har skrivit in till oss. Du hade ett par böneämnen här. Du ville att vi dels skulle be för din son. Och så några människor här. Så vi börjar. Jag tackar dig Herre för Monikas son. Som har en kronisk sjukdom här, att det får komma helande och liv in i honom i Jesu namn, och att han också får rätt behandling där han befinner sig i livet. Tack att du älskar honom Gud, och jag ber att du ska uppenbara din kärlek mer och mer och mer, och så att han hittar en församling som passar honom i Jesu namn. Och sen ska vi be för I, tror jag står här, att hon blir lugn i själen och finner goda kamrater i skolan. Vi lyfter upp henne till dig Jesus. Du älskar henne i Jesu namn. Tack Jesus. Och så ber vi för L också. Men det nu är. Det vet du Gud. Att hon slipper en ADD-diagnos. Och så ber vi att hon finner ro i själen. Nu står vi tillsammans här Monica och kommer överens i Jesu namn. Och välsignar de här människorna i namnet Jesus. Jag ska vi be för dig också Monica. Du har lyft fram att du har haft mycket oro, och jag bara löser ut Guds frid över dig nu i namnet Jesus. Alla plågoandar böjer sig och lämnar ditt liv nu Monica i namnet Jesus. Hälsa och liv till dig också i din själ, att det ska bubbla fram. Jag tror att du märker redan att det finns som ett nytt hopp där, en frid, och det är som en liten planta som börjar komma upp. Men du får fortsätta vattna den där plantan med Guds ord, och att bara ta en stund och säga tack, tack Jesus att du har gett mig din frid. Då kommer det växa och bli mer och mer frid. Gud välsigne dig Monica. Jag ska be för en medelålders kvinna som behöver helande både sin kropp och själ. Och hon har också förlorat mycket pengar av bedragare, och då har det blivit jättemycket skulder. Hon behöver frälsning också, så jag tackar Jesus att det blir en Jesu kraft över den här kvinnan. Och du visar vem du är med din godhet och löser helande i Jesu namn till den här kvinnans ande, själ och kropp. Och tack Jesus att du kommer att påverka i ekonomin också. Och jag ber Herre att göra det på det sättet att hon förstår att det här var något övernaturligt. Tack Jesus att du lämnar liksom din underskrift överallt i de här gärningar som du kommer att göra till henne. Att hon förstår att det här är Jesus. I Jesu namn. I Jesu namn, amen. Och vi bara prisar det här. Vi har också en till här du har skrivit in till oss och vet att vi ska be när det gäller oro och ångest. Och jag bara binder upp all fruktan i namnet Jesus. Och jag proklamerar att fruktan är besegrad. Fruktans ande får böja sig i Jesu Kristi Nazarens namn. Och flytta på sig. Och du bara kan säga från ditt hjärta med dina läppar, så säger du tack Jesus. Jag är fri från fruktan. För Bibeln säger att vi har inte, alltså du har inte fått en fruktans ande, utan kraftens ande, kärlekens ande och ett sunt sinnelag. Så tack Jesus, bara fyll med din kärlek. Nu sträcker vi oss ut i tro till dig i det här ordet Herre, och tar emot din kärlek och frihet från all oro och ångest som kan skapas av fruktan i Jesu namn. Jag vill också be för en sportlovsresa till Skåne, att den ska gå väldigt bra. Vi löser ut din försörjning för den här resan Herre. Du ska vara där och vara med. Sänd dina änglar Herre att bara vaka över. Och du vet vilka som ska med och hur det ska gå till det här. Så tack Jesus för din frid också. Jag vill tala frid också över familjerelationer.
dels i samband med sportlovsresan, men också överhuvudtaget. Om du finns där som tittar och du har det här bönämnet att du vill se frid i din familj eller i nära relationer, så löser vi ut den friden, för det är på Guds hjärta att det ska finnas frid i familjerelationer. Det kan också vara i den kristna familjen, alltså i församlingen. Så får vi lyfta upp och välsigna syskonen. Lite som vi pratade om det här just nu, Tim och jag också, att det kan så lätt bli att man jämför sig eller man kommer in i bråk på olika sätt. Och är det så att den helige ande visar på dig att du behöver förlåta människor eller själv be om förlåtelse, så bara vänd dig till honom i det där och ta emot nåd från Gud. Nåd att leva i en frid där. Frid i nära relationer. I Jesu namn. Amen. Och sen det finns en pappa som ber böneämne för hans sonens immunförsvar som är mycket dålig. Och att han ska bli frälst och hitta en kristen livskamrat. Och också ber helande till familjerelationer där. Så jag tackar Jesus att du är den som älskar goda relationer. Så vi löser i Jesu namn Guds helande kraft i den här familjen. Jag har ingen aning vad som har hänt, men du vet. Därför det är dina barn och du känner alla människor. Så jag ber Herre att kom med din hand och rör bara dem och fylla där som inte finns kärlek. Fyll med din kärlek och hjälp de här människorna att förstå varandras situation och också förstå sig själv. Tack Jesus för din försoning i Jesu namn. Och de här lögnens makt vi bryter där i Jesu namn. Också vi löser helande till den här grabben. Helande i Jesu namn, kroppen och själen. Och jag tackar Jesus att livskamrater och vänner, det är nära ditt hjärta. Därför att du säger att av den här gemenskapen och gemensamma kärleken, vi blir känd att vi är dina barn. Så vi ber för den här familjen och den här grabben din välsignelse via vänner och troende. Tack Jesus. Vänner, troende livskamrat i Jesu namn. Amen. Och du har också skrivit in till oss Kerstin, och du har två människor på ditt hjärta som du önskar att vi ber för. Och det ena är precis i linje med det Timon bad här, och en ung man som behöver få en ordning i sitt liv och behöver få lära känna kristna och få sanna, goda, trofasta vänner. Så jag tackar dig Herre för den här mannen. Du känner honom, du ser vem han är och du älskar honom. Och jag tackar dig att du manar gott för honom just nu. Och jag ber att om det finns tankar och föreställningar som han har haft om vem du är Gud, men som inte stämmer, så får vi ta varje tankefund till fånga och lägga den under Jesu Kristi lydnad. Vi får riva ner allt som reser sig mot den sanna kunskapen om dig Gud. För du älskar var och en. Och vi talar ut det just nu. Om du känner att du har haft problem med bilden av Gud, eller du har inte känt dig älskad, så får vi tala ut att det får rasa, det som ligger i vägen. Om det finns tankebyggnader som står i vägen att du ska se vem Gud är. Han är en god fader som älskar dig. Han är en god Gud. Han är nära dig. Han bryr sig. Han ser dig. Han är dig närmare än du har trott. Så jag tackar dig och prisar dig Jesus att du just nu bara får bara andas. Kom helige ande. Rör vid människorna som tittar just nu. Kom med din kärlek. Och så ber vi också för Lena som lider av psykisk ohälsa, som behöver få möta kristna vänner. Och jag bara tackar dig för Lena Herre. Hon är välsignad av dig Gud. Och den du har välsignat kan ingen förbanna. Och du är verkligt allt igenom god Gud. Och du har så goda planer för Lena. Vi lägger henne nu i dina händer. Och vi talar liv över henne i Jesu namn. Och vi binder dödens ande. Vi binder allt som vill stjäla. Och vi ber också för den här kvinnan som har diabetes och hennes två döttrar som är också sjuka. De ska bli frälsta
I Jesu namn vi ber, Herre, att komma och möta den här familjen. Kom och möta med din godhet. Och kom och möta med din helande. Kom och möta med dina överraskningar. Därför att, Herre, du är större än vi förstår. Du är större än sjukdom. Du är större än hårt hjärta. Och du är större än besvikelse. Löser ut din godhet, din kärlek och dina nya idéer. Tack Jesus att du kommer att möta starkt de här döttrarna. Och där är också en underbar kvinna som behöver upprättelse i sina relationer och ekonomin. Och att hon ska orka i jobbet mera. Och det, jag känner att det är många där som behöver styrka för den här att orka på jobbet. Så vi ber först för henne att du ger din upprättelse i relationer och hjälp de här människorna att hitta den sättet att tala med varandra. Tack Jesus att det kommer en förlåtelse, förståelse. Tack. Och du ger dina mirakler i hennes ekonomi. Men det känns att det är omöjligt. Och det är många dörrar som är stängda. Men den dörren som du öppnar, det är ingen som kan stänga den dörren. I Jesu namn vi löser din godhet i hennes ekonomi. Och de andra där som har problem också med att orka på jobbet. Jag tackar Jesus att du ger din kraft. Och tack Jesus att lovsången kan komma från vårt hjärta. I jobbet och tacksamhet att yes, jag kan göra det, jag kan fortfarande göra det här, jag gör mitt bästa. Och tack Jesus att du kommer att fylla med kraft, med ny kraft och ny energi och nya tankar och tacksamhet. Tack Jesus. I Jesu namn. I Jesu namn. Amen. Och jag upplever så starkt det här ordet från Romarbrevet kapitel 8. Där det står att anden manar gott för oss. Han vädjar för de heliga så som Gud vill i Romarbrevet 8:27. Och sen står det att Jesus sitter på faderns högra sida och vädjar för oss i vers 34. Och innan det står det att vem kan anklaga Guds utvalda? Gud är den som frikänner. Så fadern och sonen och den heliga ande är för dig. Och jag upplever här när vi sitter och ber att det, jag upplever så här i anden att det, du finns där som när vi har pratat ikväll och vi har pratat om kärlek och lag och vi har pratat om rättfärdighet och också om synd. Och vi har nämnt det här att alla människor har syndat. Jag vet inte om vi sa det, men det hänger ihop med det här. Alla människor syndade, men vi har också blivit helt förlåtna i Jesus. Och jag tror att du finns där som du har känt ikväll att du har fått det här stygnet. Att det, Gud har pekat på något område där du känner att ja, det här blev inte bra. Det här blev synd. Och därför känner jag att det här ordet brinner, att Gud manar faktiskt gott för dig. Han är inte den som kommer med en pekpinne för att fördöma dig, utan han kommer, precis som du var inne på också Tim, han kommer för att rena oss och ta bort det som vill plåga eller ligga i vägen på olika sätt. Så oavsett vad det är, om du har upplevt någonting, så kan du bara veta att när du vänder dig till honom så är du förlåten. För han manar gott för dig. Han ändras inte. Och ibland kan det vara jättejobbigt att möta det här i sitt eget liv eller så. Men vi vet att när vi kommer till honom, då är han trofast och rättfärdig och förlåter oss och renar oss från all orättfärdighet. Jag tänker det är så viktigt att komma ihåg genom hela det att Gud är för oss. Han ändrar sig inte ett milliuns. Så tack Jesus. Vi bara lyfter upp till dig nu här om det finns någonting som du har visat på ikväll. Så kommer vi till dig och vi bjuder in dig. Tack Jesus för fullkomlig förlåtelse. Och då vet vi också att när vi har lyft upp och bekänt synd till dig, då är den borta, då är den i glömskans hav. Så tack Jesus att du också renar bort det från våra samveten. Halleluja. Amen. Varsågod Margot, nu får du leda oss i en lovsång här. Jag älskar dig.
Älskat som du är. Tack för din kärlek. Vi låter din kärlek bara fylla oss just nu. Ta en liten stund och bara stanna kvar och ta emot att du har älskat så mycket. Och du kan till och med säga till honom: tack Jesus att du älskar mig. Bara säg det. Börja ta emot. Det är det viktigaste. Och jag ber: kom heliga ande och fyll alla kära syskon som tittar där hemma just nu med din kärlek. För du säger i ditt ord att hoppet sviker oss inte, för Guds kärlek är utgjuten i våra hjärtan genom den helige ande som han har gett oss. Och därför kan vi ta emot av den kärleken som redan finns där, med tröst i sorg, tröst i svåra omständigheter, med rening från allt som vill tynga, allt som vill smutsa ner, allt som kommer från mörkret som vill stjäla och förstöra. Där kan vi också dricka med hopp, nytt mod i den här tiden. Tack Herre. Tack Herre att vi får gömma oss hos dig. Vi får gömma oss hos dig. Och är det så att du finns där som också haft katastroftankar eller väldigt negativa tankar om framtiden, så får vi ta auktoritet över det här nu i namnet Jesus och befalla dig att släppa ditt sinne i namnet Jesus. Så att du får se med honom. För den som tror på Herren Jesus har en god framtid. Amen. Tack Jesus. Tack för en vacker sång, Margot. Den där tycker jag är så underbar. Ingen har älskat så som Jesus. Det finns en god framtid med Jesus. Absolut. Jag bara tänkte det här när vi pratar fina saker om kärlekens väg. Ja, ja. Så det här är svårt. Och det var inte lättare i, du vet, man har någon slags sån här superbild om första församlingen, att de var så mycket bättre. De var likadana människor som vi, eller är vi lite bättre? Men jag ska läsa här på Apostelgärningarna 6, att allt går bara via klagande. Helt enkelt. Så är det. Vid den tiden när antalet lärjungar växte började de grekisktalande judarna klaga på de hebreisktalande över att deras änkor blev bortglömda vid dagliga matutdelningen. Okay. Alltså, tänk, de där tanterna måste ha varit skrämmande. De kommer och klagar så att lärjungarna är helt i panik där. Och de funderar, vad ska vi göra nu? Och här ser man väldigt fint den här, jag tänkte lite annan spår, men det här att när det blir, du vet, min tjänst eller du vet, Gud, vad ska jag göra för Gud, och jag har stora planer för mitt. Och sen är det så här att aha, då upptäcker de att nu har vi problem, och sen väljer några gubbar att dela mat. Och det här var, alltså kraven var att den ska vara fylld av tro och helige ande. Och då väljer de Filippus, Prokorus, Nikanor, Timon, Parmenas, det låter som parmesan. Och Nikolaus. Och de tar dem framför apostlarna och de bade och lade händerna på dem. Och då blev de ledarna för att dela mat till de som klagade. Och sen så går det att vi börjar tjäna. Här är tjänandes väg. Och sen
i den här boken när man läser, den händer väldigt snabbt. Men vad vet vi hur snabbt det här hände? Men 8 vers, Stefanus var fylld av nåd och kraft och gjorde stora tecken och under bland folket. Och det blev så illa att man måste döda honom. Ja. Alltså, och då blev det den här stora. Men han började med att tjäna. Preach it. Och det är just den att det här är vårat väg. Det här är vårat väg. det är tjänande och det är kärlek. Mm. Och det är inte alls den att vem av oss är störst. Jag tänker också på det Jesus säger. Det var väldigt bra. Jag gillar det där du sa nu. Johannes, någonstans där när Jesus talar om att han är livets bröd, och i det kapitlet så står det att hur ska ni kunna tro när ni tar emot ära från människor, från varandra, och inte söker den äran som kommer från den levande guden. Och det är så befriande egentligen, som jag sa här tidigare också, om Gud manar gott för oss och genom Jesus redan är nöjd med oss. Mm. Om man börjar få smaka på det, det smakar ju väldigt gott. Villkorslöst, frikänd för all evighet, godkänd, älskad, gratis. Det är väldigt bra villkor om jag börjar se vad det är. Precis. Då börjar man ju kunna lägga ifrån sig det här andra. Och poängen var att söka ära av människor. Det kan man lägga ifrån sig med. Att göra gott och få så många med som möjligt. Och då är det sådär, jaha, okej. Okay. Och därför att Gud älskar. Mm. Gud älskar oss. Och han älskar alla i världen. Mm. Så att vi ska inte vara sura mot världen heller. Mm. Och Gud, hjälp oss. Utan vi ska liksom, vi ska visa kärlek. Mm. Vi ska impregnera vårt hem med kärlek. Impregnera hemmet med kärlek. Ja, så att den här bra. Församlingen som finns, alla problem som ni har upptäckt. Där tanterna klagar. Tanterna klagar från första församlingen. Det är, jag har inte fått brödet. Alltså, då måste man lösa det på och något ungdomarna sätt. Tycker att de äldre är dumma, ja, och precis. De äldre tycker att ungdomarna är dummare. Exakt. Och sen Paulus måste skriva att försök att inte äta varandra, ja. Alltså lämna något kvar. Så, och där är vi idag. Men poängen är att impregnera med kärlek. Impregnera. Så mycket som möjligt så att det håller. Ja. Ja, men det var en bra ord. Så att det, bra ord. Och det är den vägen som kristenheten. Du predikade om det här i söndags också. Och det var väldigt härligt. Och då sa du någonting också. Du sa de här som man också har hört någon gång. Lite som jag pratade om farisén och publikanen. Mm. Den ena, han började med sig själv. Ja. Och den andra, han började med, ja, jag är i alla fall bättre än dem. Så ja, jag måste precis. Ju vara ganska okej på din skala, Gud. Men om Guds skala redan är att om jag tror på Jesus, jag tar emot det gratis, då är jag ju helt fullkomligt godkänd. Och sen de som försöker det här, nej men det måste vara vissa gärningar som du gör rätt. Tänk den här killen på korset. Den andra hånar Jesus och den andra vänder och säger sådär, kom ihåg mig. När du kommer till ditt rike. Ja. De orden, man ser att okej, han tror att Jesus är Guds son, men han säger inte rätta ord ens. Så det sitter inte i trollformen? Precis, de det är inte orden. Sån här hokus pokus villokus, att man får det rätt, utan det är det när man vänder sig mot Gud. Och där tycker jag är så starkt också den att det spelar ingen roll vem du är. Det spelar ingen roll om du är utvecklingsstörd. Mm. Eller om du har Alzheimer. Mm. Det spelar ingen roll, därför att Gud, han älskar. Och det måste jag säga nu, jag sa den också i predikan. Att den är så, du läste i början det här Filippibrevet 4 och 6 och vidare. Att han skyddar vårat sinne. Mm. Och våran innersta i Jesus Kristus. Så jag påstår att det är lite som du vet, mobilen, att de här grejerna är i molnet.
De är skyddade i målet. Om jag nu knäcker alltså. Din mobil. Nej, det är inte det. så du kan få det är allt. Kärlekens väg. Du kan få om. Allt från molnet sen. Ja, just det. Och det är samma grej att om mitt sinne blir knäckt. Jag förlorar mig själv. Mm. Att jag kommer inte ihåg någonting. Men i Gud, ja, den här hela bilden om mig, den är förvarat där. Mm. Så att egentligen, den är så stark det här att vi har ingenting att frukta. Amen. Ingenting. Amen. Och egentligen den där bilden på molnet som du säger är ganska välkänd bild, att man har sin backup för telefonen i molnet och man kan ladda ner eller man skickar den via molnet. Och det är egentligen en ganska bra bild på att vi har ju faktiskt allting i molnet. Vi har fått allt från fadern som är allt och är kärleken. Men så har han också sänt en helig ande som är vadå, wifi då eller bluetooth. Ja, eller, precis. Och vi han, tror på den där molnet på mobilen. Varför ska vi inte tro på levande Gud? Amen. Alltså det är så mycket större. Ja, verkligen. Och att det där finns allt. Och sen kan vi gå liksom djupare och börja hitta, alla löftena är för mig. Det är en ganska bra bild, det här med molnet egentligen. För att vi kan alltid ladda ner, det är aldrig dålig täckning med Gud. Oavsett var man är i hela världen, man kan alltid ladda ner. Man har obegränsad mobildata så att säga. Man kan ladda ner hur mycket som helst här. Och fast Gud är väl inget mål så... Nej. Det låter lite för han är så mycket flyktigt. Mer. Ja. Men. Och han är levande och riktigt. Någonting som har flyttat inne i oss. Mm. Och bor i oss. Det var det som jag läste i början. Att vi ska bygga som levande stenar. Och en annan ställe är just det här. Att kommer ni inte ihåg att ni är helige andes tempel. Mm. Vi är den där tempel. Jag har läst med min fru en sån här. Bible recap, så att man går igenom Bibeln och vi går igenom Gamla testamentet. Och där när man går igenom den här hur tempel byggdes var jätteviktigt och hur man bygger allt. Och egentligen nu, Gud bor inte där längre utan Gud bor i oss. Och nu är det vi som är den där tempel. Och då blir det direkt ganska lätt att förstå att jag ska ta hand om mig själv också. Och dig. Därför att du är lika mycket Guds tempel som jag. Amen. Och därför jag ska kanske inte vara den första som börjar bita dig. Det står ju det där att hur ska vi kunna älska Gud som vi inte har sett. Om vi inte älskar vår broder som vi har sett. Mm. Och det är verkligen en utmaning för oss. Yes. Vår kärlek prövas där. Men apropå den här nedladdningen från molnet. Eller det här molnet. Av Guds härlighet som har flyttat in i oss då. Som du pratar om. Om vi kan hämta därifrån. Den kärleken. Exakt. För att också leva ut den i en därför att egentligen vi som människor har inte naturligtvis den förmågan. För den kärleken. Vi har mera den här som jag läste. Jag är klagande om att jag fick inte mitt bröd. Mm. Sen när man börjar söka från Gud, som Stefanus var ganska bra exempel om den, att han hittade. Mm. Ah. Var full med den helige ande och tro. Ja, och då blev det också så att han var som en ängel till slut när de hemska människor stenar honom. Mm. Därför att han hade hittat var kan jag ladda kärlek. Det är vårat väg. Det här är faktiskt väldigt fascinerande. Och sen en sätt att ladda den är Bibeln. Att kunna förstå den och läsa den. Och det finns ingen begränsning att man får läsa många gånger. Halleluja! Tack Jesus. Jag tänker vi gör det här. Vi tar en lovsång och så tar vi det här och bara laddar ner då och tar emot det som vi egentligen redan har fått, säger ordet som vi står på. Vi får ta emot allt det här. Och man tackar ju Gud att det inte är som med teknik ibland, för den kan ju faktiskt strula och ha massa problem också. Men så är det ändå inte med det nya förbundet i Jesus Kristus. Det finns inget tekniskt problem någonsin. Tack Jesus. Varsågod, Margot.
så att ditt liv kan flöda genom mig. Jag behöver dig. Min skatt, den har jag i lersen. Min skatt, den har jag i lersen. Min svaghet är min styrka. Jesus, jag behöver dig. Min skatt, den har jag i lersen. Min skatt, den har jag i lersen. För att det ska bli synligt att kraften är från dig. Jesus, jag vill alltid tacka dig för de gåvor som du gett. Min kärlek nu förbli i mitt hjärta, så att ditt liv kan flöda genom mig. Så att ditt liv kan flöda genom mig. Jag behöver dig. Jesus, jag vill tacka dig för de gåvor som du gett till mig. Låt din kärlek nu förbli i mitt hjärta, så att ditt liv kan flöda genom mig. Så att ditt liv kan flöda genom mig. Min skatt, den har jag i lersen. Min skatt, den har jag i lersen. Min svaghet är min styrka. Jesus, jag behöver dig. Min skatt, den har jag i lersen. Min skatt, den har jag i lersen. För att det ska bli synligt att kraften är från dig. Jesus, jag vill alltid tacka dig för de gåvor som du gett till mig. Låt din kärlek nu förbli i mitt hjärta, så att ditt liv kan flöda genom mig. Så att ditt liv kan flöda genom mig. Så att ditt liv kan flöda genom mig. Jag behöver dig. Jag behöver dig. Vi amen. Amen, vi behöver dig, Jesus. Amen. Tack så mycket, Margot. Vilken underbart vacker lovsång. Nu ska vi passa på här. Men jag vill bara säga att du har fortfarande några minuter bara innan jag säger det vi ska passa på att göra. Så har du fortfarande några minuter kvar. Ring in ditt böneämne. Eller mejla till info@arken.org, så kan vi hinna be för dig här i programmet, och vi fortsätter också be för dina bönämnen under veckan. Men vi ska också passa på, som sagt, att pålysa församlingen Arkens bibelskola som heter Jesus helar och upprättar. Och vi har en kort trailer, så varsågod. Välkommen till bibelskolan Jesus helar och upprättar. På den här bibelskolan får du lära känna Jesus genom hans kärlek. Vi erbjuder upprättelselinjen samt träningslinjen årskurs 1, 2 och 3. Några årskurs 1 och 2 även erbjuds som distansutbildning.
Du kan också välja ett utökat lovsångstillval. Ansök nu på bibelskolan.org. Ja. Så på bibelskolan får du undervisning av bra, smorda, erfarna lärare. Och så finns det den här praktiska möjligheten att vara med. Eller vad säger du, Timo? Du har gått bibelskolan. Ja, Jesus helar och upprättar. Apropå kärlekens väg. Apropå kärlekens väg. Så att jag kom ju hit att bli helat på de såren som jag hade. Och sen... Sen hade jag den tanken att jag blir stor. Ja, just gudstjänare. Det blir en stor gudstjänare. Ja, och sen det är så härligt att egentligen den här platsen också är sånt att här kan man tjäna. Mm. Och man har lärt den tjänandes väg att okej, då gör jag i Guds kropp det som behöver göras. Och sen Gud öppnar mig vägar. Mm. Och jag kan lita på den. Och den är så mycket bättre väg än den att man försöker bara göra själv allt sånt där. Försöker vara stor. Och försöker vara stort. Det är så härligt vår när man kan... skatt har vi i Lesjön. Ja, precis. Och den är faktiskt väldigt allvarligt bra. Det där. Att den... ingen av oss människor är... Vi är inte något bättre i sig själv. Det materialet. Nej. Det är en människa. Oavsett. Mm. Men man kan stoppa väldigt viktiga saker i den. Mm. Det här är ju glaskärl. Men man kan fylla den med guld, silver eller vatten eller kol. Du vet, det kan vara den där dystert jag, bara mitt. Det är väldigt bra bild. Och egentligen handlar väl kristna livet och bibelskolan, det handlar inte om att fixa lerkärlet så att det blir stort och mäktigt och starkt och liksom man snyggar till det så att det ser bra ut, jag har minsann gått bibelskola, utan det handlar väl om att fylla på dem med det bästa. Och sen för mig det var den att lerkärlet hade en spricka. Så att man måste... Det rann ut alltihopa. Ja, det rann ut som man stoppade i. Så att mina trauman och mina problem, det liksom, Gud kunde lägga i saker, men den försvann som en dålig mobilbatteri. Så, du är inne på de tekniska liknelserna. Men jag är inne på det tekniska. Man kan ana att jag är något tekniskt. Det är bra. Så, och då, Jesus verkligen helade den tiden. Själva kärlen. Och sen började man fylla på något gott. Och jag måste erkänna det. Finns ju lite kärlsmak. Ja. Fortfarande. Ja. Så att det får man rensa. Säkert resten av livet. Men den att. Det är härligt att kunna använda det. Mm. Att det inte bara rinner av. Och därför tycker jag att bibelskolan var för mig livsavgörande. Mm. Att jag kunde lära kärlekens väg. Mm. Kunna bli helat. För du flyttade hit tillsammans med din fru Petra Jeppinen. Mm. Som vi hade här för ett par veckor sedan i tv-studion. Och var det så att ni tänkte bara stanna en kort tid? Och sen ja, flytta vi tänkte stanna ett år. Och hur länge har ni stannat nu då? 24. Det är inte säkert att det händer dig. Det kan ju hända dig. Välkommen hit i så fall. Men det är möjligt att också... Man kan också gå på distans. Jo. Men det finns som sagt upprättelselinjen. Där du bara sitter och tar emot bara och bara. Men du sitter och tar emot Guds kärlek. Tar emot. Och så finns det ettan, träningslinjen. Där du också får börja rustas in i tjänst. Och så tvåan där det är mer rustning. Och så trean är ett praktikår. Där man är med och tjänar Gud och får lära sig. Det finns olika områden att praktisera inom, men det är många som väljer till exempel förbönen och helande tjänster. Som är väldigt bra. Tjänandes och kärlekens väg. Ja, verkligen. Ja. Ja, men tack Jesus. Så det är faktiskt en härlig bibelskola. Tack Jesus. Så som du såg i trailern här, du kan gå in på www.bibelskolan.org. Och det är hög tid att söka bibelskolan nu.
Det är också så att de gör en utlottning med alla som söker innan maj, om jag minns rätt nu. Då lottar de ut bland alla som har sökt bibelskolan innan maj, så är det en person som får första månaden gratis. Det var bra erbjudande. Det tycker jag var ett bra erbjudande. Ja. Och sen vet man ju att Gud löser såna här saker som praktiskt boende. Och åh, kära någon, det var spännande. Hur gick det till för er när ni skulle flytta? Alltså vi kom in the hard way. Alltså. Så vi faktiskt bodde i husvagn i en bekant. Det var inte ens bekant. Det var bekants kompis framför deras garage. Hur tänker du då när du hör alla sådana här vittnesbörd? Folk säger, åh, jag ringde ett samtal. Det var någon som sa i söndags. Jo, precis, jag ringde ett samtal och så fick jag ett boende och bodde där hela bibelskoletiden. Jo, jag ringde också ett samtal. Och sen jag mötte dem som, ja, de var från Sverige. En väninnas vänner. Ja. Och de var så där att ja, okej, ni ska till Sverige. Och sen när vi kom fram att vi ska till bibelskolan, då var det samma bibelskola som de ska också. Jaha. Och de hade jättemycket hjärtat för unga paren. Och det var helt, Gud hade sin grej i den, ja, vänskapen också. Alltså nu har man inte tid så mycket på den, men de var de här finska zigenare. Ja. Och jag hade en slags fruktan för den kroppen. Därför att, du vet, vissa har ju sina attityder. Mm. Och sen det var precis de som hjälpte oss väldigt, ja, mycket i bibelskolan. Typiskt kärlekens, ja, väg. Typiskt kärlekens väg. Och jag fick en sån kärlek. Alltså, och då kom jag fick väldigt många kompisar av finska zigenare. Mm. Och då smälter den undan av attityder. När man blir vän med någon. Och alltså där säger du någonting, det här med attityder. Ja. Och hur kärlekens väg och våra attityder är väldigt nära släkt med, yes, varandra. Det är det. Vi kan inte gå på kärlekens väg och inte våra attityder går med oss. Vi måste våga börja gå där så att de attityder kan smälta. Ja. Och den var faktiskt, det var helt otroligt att vilka grejer man fick på köpet. Mm. Och sen, okej, det var lite svårt. Men samtidigt, för mig det var en slags rensning av livet och grejer och sånt. Och jag hade lite problem med den här att man vill hålla i saker och samla saker, och sen när man bor i husvagn i en annan land, så då är det inte så mycket som är med. Och det var, jag skulle kalla det någon slags både andligt och fysisk rensning. Och den efteråt, jag säger att den var en av bästa sakerna som har hänt för mig. Tack Jesus. Men då var det också utmanande. Så jag säger inte att det kommer att vara superlätt. Men Gud är med och den ska du lära. Ja, men det är bra. Så det är allvarligt. Och det är ju de här tanterna och gubbarna i Bibeln. De är inte bara hjältar. Utan de hade också jobbigt, men Gud var med dem. Precis som vi såg i församlingen också, de hade det jobbigt, men Gud var med dem. Gud var med. Det var väldigt bra. Väldigt bra att få det där en verklighetstrogen bild, så att man kan hoppa på kärlekens väg. Som, man, yes, som du säger, det låter väldigt högt, det låter väldigt fint. Och det är det ju också. Ja. Men det är också väldigt mänskligt, och Jesus säger om sig själv massa gånger, jag är människosonen. Så att det är väldigt möjligt att, jag tänkte på det idag. Det bara slog mig att Jesus är lite som tvål. Tensider är ju, då kopplar ju den här oljan med vattnet så att man kan tvätta bort det. Så tensider är ju det där materialet i en tvål som gör att man kan få bort det där oljiga med vatten. Och Jesus som är både Gud och människa då. Oh, det bara slog nu mig har vi haft liksom fina bilder här. Ja, men jag menar, så han är mänsklig. Oh ja. Han kommer på ett plan in i stallet i Betlehem som hela mänskligheten kan fatta, precis som vi har sagt. Så mänsklighetens väg är fullt möjlig att gå på för oss människor, oh, i precis, församlingen. Ja. Fast den
Jag tycker det var väldigt bra som du sa, det kan vara svårt. Om Gud kallar det till bibelskolan så kanske det är svåra omständigheter. Det kan vara mycket som säger nej, det går inte. Och de skulle tycka jag var knäpp och det där praktiska ska inte lösa sig. Och dessutom så, det kan finnas massa invändningar. Det kanske är svårt. Jo, men det går ändå. Många har den här tanken att Guds vägar skulle vara, du vet, på något sätt så heligt att allt är lätt. Mm. Men hur ska du lära springa till exempel snabbare om den är inte jobbigt? Mm. Om jag går sakta samma sträckan varje dag, min kropp lär sig aldrig att göra den snabbare. Mm. Du vet, i träningen finns alltid en viss motstånd. Och det är här i världen. Alltså att motstånd finns, men coachen är med. Nej, amen. Så Gud är alltid med. Amen. Oavsett vad händer. Amen. Så vi behöver inte oroa. Tack Jesus. Så, amen, bara överhuvudtaget. Det där var väldigt bra. Och om du nu känner den här längtan, men jag vill gå på bibelskola, då är det så att det finns elever på bibelskolan här, eller lärjungar till Jesus här, som jag tror allt från, jag vet inte hur yngsta eleven, hur gammal den är nu, men alltså tonåring typ, till ja, långt över pensionsåldern. Så det blir aldrig för sent att gå bibelskola, och du kan börja tidigt också så fort du har, jag tror 16 är de yngsta, då behöver man tillstånd kanske från Då är det något sånt. Men ja, sådär. Så varmt välkommen att gå bibelskola, du kan anmäla dig, då bara skriver du in till info@arken.org. Tack Jesus. Nu har slussen för bönämnena stängt här, så vi får snart in de bönämnen som har hunnit komma in. Och hade du fler bönämnen så kan du skicka in till oss, så fortsätter vi att be här under veckan. Och vi ska alldeles strax be för de bönämnen som har kommit in. Men innan det så vill jag be dig, Margot, kan du ta en lovsång till här, så får vi tacka Herren. Tack Jesus. Jag vill se på Jesus, jag vill se på korset, jag vill se vad du har gjort för mig, jag älskar dig. Jag vill se på Jesus, jag vill se på korset, jag vill se vad du har gjort för mig, jag älskar dig. Kärlek, har du älskat mig? Därför låter du din nåd förbli över mig. Du tog min synd, du tog min sjukdom, jag vill se på dig. Jesus, jag vill se på korset, jag vill se vad du har gjort för mig, jag älskar dig. Jag vill se på Jesus, jag vill se på korset, jag vill se vad du har gjort för mig, jag älskar dig. Gud, hela världen, att han gav den sin son, sin enda son, för att var och en som tror på honom ska ha evigt liv. Jag vill se på se på korset, jag vill se vad du har gjort för mig, jag älskar dig. Jag vill se på Jesus, jag vill se på
Jesus, nu får vi fästa blicken på Jesus och se vad han har gjort för oss. Vi ska be här för de böneämnen vi har fått in från er. Och jag ska börja med att be för en kvinna. Du har ringt in och du säger att, nej, inte en kvinna, förlåt, det stod inte, utan be för en som behöver få uppleva en ny tid. Du är frälst men har inte levt så länge och nu behöver du få möta Gud. Och Bibeln säger att det som närmar sig Gud, när vi närmar oss Gud, då ska han närma sig oss. Så jag bara välsigna dig just nu. Du som finns där och längtar efter att få möta Gud och leva ett kristet liv i gemenskap med Fadern och Sonen och den Helige Ande. Välsigna dig. Bara kom här och uppenbara din kärlek just nu i Jesu namn. De hinder som kan ha funnits av synd eller skam eller skuld eller vad än det kan vara, de har du tagit bort. Så tack Herre att det finns en öppen himmel. Och det finns en möjlighet att gå in och ta emot bönesvar och hopp. En framtid. Tankar om en framtid och ett hopp i Jesu namn över dig från Guds hjärta. Gud välsigne dig. Han älskar dig. Jättebra om du hittar en kristen gemenskap där du kan kopplas ihop med bröder och systrar och dela livets bröd tillsammans. Alltså Jesus. Tack Jesus. Jag ska be för Kennets dotter som har problem med magen. Jag tackar Jesus att du är större än inga problem. Allt som kan nämnas, den böjer framför dig. Och jag vill bara bryta den här makten av ont i magen, vad som helst den är, och löser Guds helande där. Jag tackar Jesus att du är övernaturligt Gud. Du berör henne på ditt sätt. Jag tackar Jesus om den underbara välsignelse. Också hans son. Att du lägger din hand på hans huvud som har haft kronisk huvudvärk, så att det blir en helande i Jesu namn. Jag tackar också att glädje får komma i den här hela familjen och uppfinningsrik för alla liksom utmaningar som de har, och välsignelse på deras ekonomi, välsignelse på deras glädje i familjen. Jesu namn. Jag vill också be för en kvinna du har ringt in och du ska ha en undersökning på måndag angående en knöl i höger bröst. Och nu talar jag ut i Jesu namn helande. Om det finns någonting av sjukdom så ska det bort i namnet Jesus. Liv i namnet Jesus. Bara helande in i kroppen. Jag vill också be för en kvinna som du har ringt in. Du har på gula fläcken, så behövs det helande till dina ögon. Och du har varit orolig för synen och ibland har du haft tvångstankar. Så vi ber nu att Fadern bara ska sända sin ande. Han har sänt sin ande och han bara får komma över dig med helande just nu.
liv, liv, liv i Jesu namn. Och rör Herre vid synen och vid sinnet. Bara kommer liv på alla fronter. Och jag bara talar ut att Guds kärlek omsluter dig på alla sidor. Och han håller dig och ditt liv i sin hand. Kom helige ande. Jo, och vi ber för den här kvinnan som känner sig så trött och ensam också. Tack Jesus att du kommer, därför att sanningen är att du är aldrig ensam, därför att Gud bor i dig. Och även att du känner missmod, så Jesus, tack Herre att du kommer och ger lovsångsmantel istället av den här misslyckande och all den där som känns så tungt och tung. Så i Jesu när vi bara bryter makten av ångest och bryter makten av ensamhet och löser Jesu lovsångsmantel. Halleluja. Och en glädje. Amen. Amen. I Jesu Amen. Namn. Glädje i Herren ska vara vår styrka. Och det är en kvinna du har ringt in som du har haft en hjärtinfarkt. Och du har känt dig mycket, mycket trött efter det och känt dig orolig också. Och vi bara får proklamera liv över ditt liv i Jesu namn. Jag binder dödens makt. Jag binder dödens ande i Jesu Kristi Nazarens namn. Gå och lämna. Bara lämna. Jag talar till hjärtat att bara helas och normaliseras den här hjärtrytmen, och till tröttheten bara res dig och gå. Genom Jesus sår finns det helande, och Jesus bara får lägga nu sina sårmärkta händer på dig, bara ta emot i tro. Och kan du lägga handen där du har ont eller om du hade på hjärtat, och så bara tar du emot liv i tro från Jesus. Han helar, han läker dig nu i namnet Jesus. Seprondi basobri bakoria. Ora babas ekel. Och så var det en kvinna som du önskar att höra Guds röst. Och här finns det också helande och läkedom att hämta. Tack Herre att du bara utgjuter din ande ikväll. Du utgjuter din ande i våra hjärtan. Så att inre hinder får flytta på sig. Ora cebarala cambro bocoria basta boria. All trötthet, all fruktan bara får flytta på sig. Kom också med liv till kroppen. Vi ber för en man som har fått en svår hjärnskakning. Och vi ber speciellt för hans arbetsgivare, att de förstår att vad har hänt och de kan uppskatta den, och så att han får såna arbetsuppgifter så att han inte skadar sig själv eller andra. Därför att den behöver tid för läkedom. Och vi ber också läkedom från ditt hand, Jesus. Kom och rör den här mannens hjärna och huvud. Och hela kroppen. Med din helande kraft. Och frid. Frid, frid också på tanken. Frid för den här familjen i Jesu namn. Frid som skyddar deras tankar och deras sinne i dig, Jesus. Så att de behöver inte oroa. De behöver inte oroa om inkomster. Därför att du är med. Tack Jesus. Det finns problem i livet, men du är alltid med. I Jesu namn. Amen. Så vill jag be för den äldre mor. Du vill vara frisk och stark för att kunna be för barn och barnbarn och stå i gapet för deras frälsning. Jag bara tackar dig här. Jo, att du som bönemormor, höll jag på att säga, eller som mor och kanske mormor eller farmor, att du ska få kraft från höjden i Jesu namn. Tack Herre att du styrker den här damen i Jesu namn, bara med din kraft. Och jag bara upplever att du kommer få sån glädje. Det finns en sån glädje utgjuten från Guds hjärta. Och jag tror att du redan lever till stor del i glädje. Men jag talar ut att du kommer få mer. Det ska förmeras och multipliceras när du ser hur Gud har använt dig och dina böner och hur mycket han fullbordar. Och att du får se också, det står så här i psalm 37, att ha din glädje i Herren så ska han ge dig vad ditt hjärta begär. Och du har din glädje i Herren. Och du kommer få en sån glädje. Den kommer bli tillfyllest. Synen som du har fått, den som du har trott, den är inte från dig, det är från Herren. Och jag proklamerar i Jesu namn att det kommer att hända. Amen.
Amen. Tack Jesus. Halleluja. Nu blir vi nyfikna. Du får gärna skicka in vad det är för härliga saker som du ser Gud göra. Jag vill också be för Norrbotten. Jag är ju själv från Norrbotten från början. Jag ska be för kyrkan där. Det är någon kyrka som ska läggas ut till försäljning, men de kristna vill inte det, de troende alltså. Så vi bara prisar dig Jesus och tackar dig Herre för att du har din hand och bara vaka över allt, att din vilja ska ske där uppe i Norrbotten, var det nu är. Det är en ganska stor del av Sverige. Så jag tackar dig Herre att du låter ditt ord ha framgång i Jesu namn, och du låter favör och rikedomar komma de rättfärdiga till del. Halleluja, att din plan för Norrbotten och norra Sverige, hela Lappland, ska fullbordas i Jesu namn. Amen. Halleluja. Och så har jag ett böneämne till som börjar med ett tacksägelseämne. Och det är, ni skriver så här: vi har fått barnbesked och har med glädje tackat ja till pojken Virai som är 1 år och 7 månader från Indien, alltså att adoptera. Och då ska vi be nu att familjerätten godkänner den här adoptionen i Jesu namn. Vi ber om favör och nåd. Och så ber vi att de indiska myndigheterna också ska godkänna adoptionen. Tack Jesus, vi löser ut det. Och så tackar vi det här att indisk domstol ska godkänna också er som föräldrar. Och så ber vi att den här processen ska gå snabbt i Jesu namn. Tack Herre, vi har anspråk på dina löften. Du har sagt, be om vad ni vill i ditt namn Jesus, så ska vi få det. Halleluja. Och vi tackar dig Herre för dina planer för den här pojkens liv. Och vi tackar dig Gud för den här vägen in i ett varmt, kristet, kärleksfullt hem. Vi bara kallar på dina tankar och planer att fullbordas i Jesu namn. Amen. Halleluja. Tack Jesus. Halleluja. Prisa vare Gud. Åh, tack Jesus. Jag känner mig så tacksam. Det är gott att få tala om Jesus. Det är gott att tala till er där hemma. Och det är gott att få tacka Jesus och se vad vi har fått. För vi har fått allt gott från Fadern med honom. Så den här kvällen börjar närma sig sitt slut. Jag vill också säga tack till dig Timo. Tack, tack. Vad kul det var. Ja, det var faktiskt roligt. Prata om det här med kärlekens väg. Och vi har haft en hel del vinklar på det här. Om du vill vara med och lägga till någonting till vårt samtal här, så skriv till oss på info@arken.org. Också varmt välkommen att skicka in ett tacksägelseämne. Och sen kan du alltid också skriva till kanal 10 och tacka dem för det fina arbete de gör. Men nu säger vi tack för den här kvällen. Gud välsigne dig och bevara dig och låta sitt ansikte lysa emot dig och vara dig nådig. Han ska bevara dig på alla dina vägar. Vi får bara gömma oss under hans vingars skugga. Vi gömmer oss på den här kärlekens väg. Alltså vi gömmer oss i din kärlek Jesus. Amen. Gud välsigne dig och tack för ikväll. Vi avslutar med en sång till. Jag är så tacksam också till dig Margot Zetterlund. Du har varit här och spelat så härligt. Så en lovsång till, så tackar vi Herren för det han har gjort ikväll. Och så bevarar vi det han har gjort i bönen, där vi har fått tag i ordet, där vi har fått hopp och mod inför framtiden. Så bevarar vi det i våra hjärtan och ber om Guds nåd att vi kan gå var och en på kärlekens väg. Tack Jesus. Amen. Tack för ikväll. Hej då. Thank you.
rättfärdig.